Hej och välkomna till Exportnack Stockholm Global nummer tre. Eh, Stockholm Global kan ni ju läsa mer om vilka som är med i den samverkanskonstellationen på vår LinkedIn-sida STHLM Global. Så jag kommer inte nämna så mycket mer än så. Men här har jag med mig Mattias Nager från Enride och jag heter Julia Martinsson och jobbar på Almi som affärsutvecklare i vanliga fall. Mattias, vem är du? Jag du har med så jag. många bokstäver i din titel. <laughs> ja. Börja med det. Ja, ja. Jag ansvarar för HR på Enride. På Sen om det kallas för SVP eller CHRO eller vad det kan vara för någonting, det är en jädra massa bokstäver. Men, men End of the day så ansvarar jag för HR-funktionen på Android. Just det, och det har varit en hel del runt HR-frågor för er från start kan jag tänka mig. Ja men absolut, så är det. Jag menar, jag kom in för nästan fem år sedan mm. eh, när vi var 20 personer eh, fördelade i ett, i ett rum i Göteborg och ett rum i Stockholm eh, på Epicenter. Eh, nu är vi dryga 500 fördelade på fem olika länder och, och ett gäng olika kontor och växer så det knakar. Så det är klart att det är mycket, mycket fokus på organisationen. Hur många är ni, men, är ni nu? Ja, lite drygt 500. Ja, 500. Ja, det, har mm. växt, det har växt, verkligen. Ja. Hur gör man bara det, liksom från, eh, från startup till... Säger man att ni är startup nu? Jag, skulle säga. jag säger scale up. Scale -up. Mm. Eh, sen så är det kanske lite lingo. Jag vet inte, jag vet inte vad, vad, vad skillnaden är egentligen. Men ja, hur gör man det? Liksom, en människa i taget, en del i taget, en process i taget, Jag fast jag inte gillar att prata om processer. Men, men jag menar, det blir lite lätt så när man jobbar med människor och lite mer internt fokus. Så. Mm. Eh, men man får ta det liksom professionaliserare, mognare Uh, en del i taget utan att skynda på för mycket för vi vill ju liksom inte hamna i vägen för affären och för mm. vår tillväxt. Så. Ja, för det är internationalisering som är i fokus här för vårt samtal uh. här idag. Men ni, har ju, ni började ju i Stockholm och Göteborg, eller ja, hur? Ja, stämmer. Uh, började och, i Göteborg till och med och sen, uh, sen Stockholm. Uh, mm. Var du med från start i Göteborg då? Eller var Nej, det? det var jag inte. Uh, vi vi, vi grundade 2016, man kan säga att vi lanserades 2017 mm. uh, på Stockholm Techfest. Uh, och sen så kom jag in i våren 2018. Mm. Eh, så då var vi ungefär 20-25 personer. Redan. Man blir ju ändå lite nyfiken på hur de talangjaktar upp dig. Hur gick det till? Eh, oj, Det här är en, det är en ganska lång historia som jag ska försöka hålla ganska så kort. Men faktum är att jag Eh, jobbade med ett program 2010 och hade våra nuvarande vd och grundare som kandidat i den rekryteringsprocessen. Eh, och fick äran att faktiskt eh, tacka nej eh, till honom. Eh, men gjorde det väl tillräckligt på ett, på ett så pass bra sätt så att vi fortsatte hålla kontakten. Och sen så när Enroy då behövde en, en, en hårchef så blev det eh, inte bättre än att det kändes som att jag passade och att hade gjort ett tillräckligt bra intryck för att få chansen. Häftigt! Ja, det... jätteroligt. Det, ah. så att, så att vi jag har hållit kontakten senaste 10-12 åren. Ja. Hur gör du nu? Liksom jag tänker att man vill ha de bästa på plats, eller hur? Mm. Hur bär du det åt? Ja, alltså, menar du att bygga Android generellt? Ja, liksom, det, så? ja, dels att få tag på de där som du verkligen tycker är stjärnorna som ska bygga ditt bolag. Eller ditt alltså, jag, bolag, nej. så att <laughs> ja, <ja. Ja>, <laughs> <ja. Ja>, <laughs> säga. <laughs> man känner i alla fall någon form av identitet. Så. Mm. Alltså, jag tror att grunden i det hela, alltså, vi kan prata metoder, vi kan prata verktyg och sådana här saker. Men jag tror att det är en inställningsfråga till att börja med. Eh, att hela tiden känna... för att Det vi gör är att vi, vi vill förändra en hel bransch. Det är inte bara att vi vill eh, få ut en mjukvara eller vad det nu kan vara. För någonting, utan någonting Vi vill faktiskt disruptera sättet som transport mm, sker. Mm. och Det kräver fruktansvärt mycket. Det är ett väldigt väldigt komplext problem mm. vi försöker lösa. och För att göra det behöver du de allra allra bästa. Mm. Det blir lätt när man jobbar med rekrytering att man tittar på liksom, vilka är de bästa där ute? Vilka är de bästa som söker? Vilka är de bästa som liksom, vi kan få? Mm. Men jag vill snarare börja liksom, en nivå högre och titta på vilka är det vi vill ha? Liksom. Mm, Oavsett mm. om vi tror att vi kan få dem eller inte. vilka kommer klara den här uppgiften? Mm. Vilka har det den mindset, den verktygslådan, precis. den kapaciteten? Och sen är det där vi ska börja. Vi får inte börja med att låsa in oss på vilka, vilka vi roller. skulle kunna få, Nej. eller vilka roller, utan mm. vilka kan förändra det här som vi vill mm. göra? Och så får vi försöka där. För vi, har, vi har ju lyxen, och på något sätt, eller lyxen ska jag inte kalla det, för det är på något sätt självskapat. Men, men vi är ju precis i alla egentligen makrotrender som finns där. Vi, det är hållbarhet, det är automatisering, eh, vi attackerar CO2-problemet mm. samtidigt som vi är en del av Stockholms startup-scen som mm. är liksom otroligt internationellt liksom, eftertraktad på, på så många sätt. Mm. Så vi är ju i det epicentret av där mm. allting händer, vilket gör att vi kan ju ha självförtroendet och liksom gå på de internationellt största talangerna mm. som vi behöver. Och det är ju väldigt mycket bass om er har varit det ett bra tag nu. Mm. Det måste ju vara väldigt bekräftande att känna det. Självklart. Det har ju varit en jätte... Liksom, både självklart bekräftandemässigt och bara självförtroendemässigt. Mm. Men det ger ju faktiskt reella effekter också. Mm. Det är otroligt mm. mycket positivt som kommer med det. Mm. Och det här med att liksom då få de som kan bygga, bygga Enred, bygga kulturen, bygga varumärket. Det är nästan ett missionerande, tänker jag, i hur man är, hur man representerar bolaget. Hur eller... Mm. Jo, jo, men så är det ju. Alltså, vi har ju då, eh, om man jämför oss med andra bolag, mm. så handlar det ganska mycket där om att börja på, på andra företag, så börjar man på en ganska låg nivå och skapa ett, mission som man ska liksom, ett syfte med bolaget som mm. man kan enas runt mm. och fylla. Mm. Någonstans så har ju vi det bara genom att göra det vi gör. Jag håller ingen intervju i princip, där man inte någon gång under intervjun pratar om varför man skulle vilja jobba mm. på Enride. Man vill lämna planeten lite bättre. Man vill jobba för något bättre för sina barn, man mm. känner att man är lite trött på att liksom bara jaga marginal. Mm. Alltså jag menar, vi kommer mm. också jaga marginal, mm. men jag menar, vi, vi gör det genom att bidra till nånting bättre i världen. Liksom mm. så. och den delen, liksom, den delen, det gör ju att jag tror att alla naturligt får en annan typ av stolthet för det vi gör, mm. en annan identitet. för att Ett inre driv i affären. Ja, Och Det är liksom en minsta gemensamma nämnare som alla har naturligt bara för att vi är det företaget vi är. Mm. Det är ingenting vi behöver skapa. Vi behöver inte forcera fram ord för det. Utan den känslan liksom mm. finns där. Sen kan vi börja fine det över det. Mm. Liksom. Ja, och det måste jag bara nämna typ, att vi på Almi jobbar ju mycket med ett, ett hållbarhetsverktyg nu där vi kopplar just affärsnytta med samhällsnytta. Och det blir mm. väldigt tydligt hur man just gör det drivande, hur mm. hållbarhetstänket är drivande för affären. Just och då det. blir det ett självspelande piano även mm. om det behöver spelas mm. väl såklart. Det. Där, det där pratar vi en del om och det brukar, brukar eh, vår vd nämna rätt så ofta, att liksom hållbarhet är egentligen inte någonting som vi diskuterar superofta som enskild företeelse, utan det är snarare en förutsättning för att ha ett hållbart företag. Mm. Hållbara affärsmodeller, framgångsrika företag. Vi tror ju liksom att det är en prerequisite för att ens ha ett framgångsrikt bolag going forward. Mm. Så på något sätt så är liksom inte... På något sätt så är sustainability eller hållbarheten liksom en, en grundförutsättning mm. och inte en... Eh, en unique selling point eller en del av vår affär. För att det är på något sätt hela förutsättningen. Det är det ni är födda ja, ur? Ja, och på något sätt som vi tror egentligen, alltså vi är födda ur, men framför allt också tror jag att det, det är en förutsättning för att driva företag framöver. Mm. Mm. Coolt. Om vi nu går ut i världen då, då, mm. skulle du säga att eh, andra eh, länder ser på Sveriges hållbarhetsmognad? Eh, jag tror att det finns liksom någon slags naturlig koppling. Jag blir så här, de kandidater till exempel som jag pratar med, eller när vi pratar med kunder, så finns det på något sätt en naturlig koppling att den här typen av företag kommer från Sverige. Mm. Både när det kommer till kvalitet, när det kommer till hållbarhet, när det kommer till miljö. Vi har ju liksom alltid varit några som går i bräschen för de här mm. frågorna. Mm. Och för vår del så, är det, så blir det en ganska naturlig koppling att vi att vi är grundade här. Nu kommer vi ju på något sätt så här att gå från att vara ett svenskt bolag med internationella influenser till att bli ett internationellt bolag grundat i Sverige. Mm. Och jag tror att den där liksom, tonen av att vara grundat i Sverige, det blir en väldigt naturlig del för att man är ett bolag som jobbar för liksom, hållbarhet och förändring mm. och disrupteringen av, en, liksom, av det här systemet. Mm. Mm det var någon kollega, Jag berättade mycket inför att jag ska intervjua mm. mina, ja. mina kommande gäster. Och så där. Och det var en kollega som, som hade sett er, en av era lastbilar här på stan häromdagen. Vi ja, hade något event här i mm. förra veckan. Eller så. Berätta lite om det Årligen så brukar vi göra vår våran lansering där vi, där vi lanserar nya produkter mm. eller nya features. eller så, och Då var det bland annat en uppdatering av liksom, generation 2 av vår autonoma lastbil. Mm. Eh, och den stod ute på gatan utanför bion där vi höll eventet, mm. så att det blev ju väldigt, väldigt mycket bass runt ja, det där. det var, det var väldigt, väldigt snygga jag bör, bilder. Ja, jag började uh. se liksom bekanta och, och det kom liksom bilder så liksom, uh. eh, skickade till mig från den där. Så det var otroligt kul att se vilket genomslag mm. det finns, fanns. Och, och jag menar, det är en del av det. Sen är det svårare mm. att förmedla kanske, visuellt liksom, ut på gatan vad, vad vi har gjort kring vårt ja. operativsystem eller, eller, eller liksom, de innanför. digitala delarna mm. eller vårt erbjudande kring, kring vår trailer eller vad det kan vara för någonting. Mm. Det är svårare liksom, att ställa ut på gatan. Men, mm. men, men, det är äh, symbol. men det där blir symbolen för att sen se liksom, vad, det är, vad, det är, vad det är vi försöker göra. De är otroligt fotogenica. Ja, mm. är det är otroligt häftigt. Våran, våran designer, som, och för den delen Robert som började liksom skissa på rollinnea, mm. eh, tillsammans med vår första designer, liksom, tonen de satte på den är otroligt häftigt. Ja jag. men verkligen, mm. och när man tittar igenom era pressbilder liksom, alltså det är ju bara, man ja. vill ju ha allihopa. Ja. Det är som en liten är Jättekul att mm. höra, för jag menar det är ju liksom vi är ju givetvis, förutom själva liksom den stora liksom ingenjörskonsten bakom mm. det och för den delen liksom affärsmodellen som, som vi håller på att förändra, liksom så är det ju väldigt viktigt numera att vara ett designdrivet företag. Mm. Jag menar, det, måste, det måste hänga ihop alltihopa. ja Och den här symbolen, liksom, att det finns ändå mycket innanför. Men hur svårt är det där liksom att, att få ut, att det är så mycket mer än bara en en eldriven lastbil, eller hur man ska beskriva det? Det är ju liksom både fördelen och nackdelen med, du pratade tidigare om all uppmärksamhet vi har fått, mm. så är det eh, en ganska, eh, liksom fördelen med all uppmärksamhet, självklart, jag menar det ger oss gratis marknadsföring, det ger oss en möjlighet att både att få ut vårt budskap, mm. eh, det hjälper oss i kunddialoger och eh, regulatoriska och frågor och medarbetare ja. och, altans, mm. och allting sånt där. Eh, och Ska man ta ytterligare ett steg så tror jag att det hjälper liksom på något sätt omvärlden också. Eftersom att vi är en symbol för den här förändringen mm. och kan vi komma ut så kommer det liksom slå an på gemene man. Mm. Så, men baksidan av det, om man ska ta det då, mm. det finns ju det att det är, på grund av det är väldigt som du sa, fotogenik, mm. och, och, och liksom, Det är väldigt lätt att symbolisera den här liksom autonoma, coola elektrifierade lastbilen. Mm. Men på något sätt så gör det också att man kanske förenklar på ett sätt det vi gör. Mm. För det vi gör är ju ändå... På ett bra eller ett dåligt sätt? Nej, men alltså på kanske... Inte ett dåligt sätt vill jag verkligen inte säga. Men det gör att man kanske inte, att man på något sätt first impression last, mm. så att man liksom sätter sig och tittar på den. Där. De, de flesta intervjuer tror att vi jobbar uteslutande med autonoma lastbilar, mm. nästan säljer lastbilar. Mm, mm. Men jag menar, det vi gör är ju faktiskt att sälja kapacitet, vi flyttar mm. saker från ett ställe till ett annat samtidigt som vi transformerar för kunden från diesel till... Så till att samordna en, en massa saker? Ja, egentligen, ja. Liksom, ja eller liksom för den, alltså, transformerar kundens transport eh, eh, transportkapacitet från liksom ett gammalt dieselsystem mm. till ett mer hållbart elektrifierat system. För mm. att kunna göra det så har vi ju våran Saga-plattform mm. liksom som kunden kan jobba i och för att ha ett interface och liksom hjärnan bakom det hela. Mm. Samtidigt som vi liksom har även våra elektrifierade lastbilar med förare och hög uppkoppling. Mm. För att liksom inte vara på något sätt eh, eh, begränsade till var någonstans den autonoma utvecklingen är idag. Mm. Jag menar, den är ja. superviktig för att vara konkurrenskraftig långsiktigt. Mm. Mm. Men, men det finns väldigt mycket mer i den här affärsmodellen. som vi håller på håller att disruptera. Det viktigaste mm. nästan är just för oss är ju att förändra sättet man köper ja. transport. för Det mm. bygger på liksom gammal dieselteknik som inte har förändrats på väldigt väldigt, väldigt, väldigt länge. Mm. Medan liksom Innan vi kan förändra tekniken så måste på något sätt förutsättningarna för att sälja den tekniken e förändras, vilket innebär att affärsmodellen måste förändras. Liksom. Ja, och det är jättemycket att lära ut runt Verkligen. det. Ja. och då blir det lätt att liksom, Får man då ut i media väldigt mycket fokus kring, kring en lastbil ja. så blir det lite lätt att man förenklar det vi mm. försöker göra. på ett sätt. Liksom, ja. man, man, man blir liksom symboliserade med det här autonoma uteslutande. Hur stor del av affären, skulle du säga, egentligen tjänsterna runt omkring kontra jag lastbilarna i sig? Jag tror inte det går att, att säga på det sättet. <laughs> för att jag menar, Om vi säljer äh, äh, ett transportkontrakt till en kund på x antal hundra rutter så jag menar, hur stor fördelningen är år ett, år två, år tre, år fyra, kommer att förändra allt eftersom att vi får mer kunskap kring rutter, kring att mm. tekniken förändras. För jag menar, vi tittar ju på vad, vad finns det för behov för en rutt? Ibland är det att det behövs en förare, mm. och ibland har vi, har vi, har vi möjligheten att liksom, eh, gå med våra autonoma fordon och våra, våra eh, remote eh, operators som vi pratar mm. om. Liksom, eh, att kunna kontrollera fordonet från en annan plats. Mm. Eh, och det är otroligt svårt att säga liksom ja. procentuellt där, men mm. däremot så får man säga att man säljer det ett helhetsåtagande. Och, ja, och så säljer man ett helhetsåtagande, och liksom fördelningen mm. förändras över tid mm. ju mer vi får kunskap om kundens rutter. Liksom. Ja. Mm. Och just, alltså, eh, när ni rekryterat utomlands, då, om ni är 500 totalt, hur mm. många av dem är i Sverige? I dagsläget har vi ungefär 400 i Sverige mm. och 100 fördelade på, på framförallt USA och sen så sen ett gäng i kontinental-Europa. Mm. Vi har ju precis eh, lanserat i Tyskland, eh, mm. där vi bland annat haft hjälp med er av, av, av era samarbetspartner här. Mm. Ehm, så, så, för Det är mycket så här annorlunda kultur utomlands på olika sätt, tänker jag. Så är det definitivt. Hur gör du då? Det är eh. Sverige du bor och det är här du har ja, där, eller, men, men, man, tar hur man rekryterar men. Eller hur man liksom bygger kultur? Eller vad mm. tänker du på då? Liksom hur vi hanterar organisationerna? Ja, När ni letar de, de medarbetarna som ni har anställt utomlands, hur bär ni er åt, det, åt då? Liksom ja, för alltså att det, få in det, dem i... Till att börja med så tror jag att man ska verkligen värdera eh, talanganskaffningen. Liksom, alltså att prioritera det och värdera det. För att, jag menar, sätter man inte core teamet rätt så kommer det sannolikt inte att lyckas. helt enkelt Så tar du USA till exempel, mm. så var vår rekryteringsansvarige vår andra anställda. Så jag menar, den lokaliseringen mm. För att, ja, För, att ha, för att har du inte det på plats så är det otroligt svårt och dyrt om du bara måste gå igenom externa mm. partners. Mm. Um, så det är ju en sak. Och sen så gäller det att skaffa sig liksom, alltså, några utvalda partners för utvalda roller. Men framförallt så tror jag att, att, att liksom, Hitta det där grundteamet som du tycker har en cultural fit, som mm. har rätt kapacitet, som kan lägga ribban på rätt sätt. Ehm, ha dem i Sverige ett du... tag och sen så får de att kunna bygga teamet. Nu Skulle du säga då liksom att så här, snarare, att var, <coughs> har kulturen en ride och hållbarhetstänket i sig är snarare en viktigare fråga än är, du, är vi i Polen eller i USA eller där och där? Jag tror att du måste ha, det är jättesvårt att skilja, alltså, du kan inte säga att det är det ena eller det andra. Jag tror att det är otroligt viktigt. Vi kan inte bygga och disruptera det vi ska göra utan att ha folk som, liksom, som tror på det vi gör, som mm. identifierar sig med oss. Det är liksom ännu viktigare när det blir som en, en tidig satellit ute i världen. Mm. För att på något sätt, ska vi komma dit och få ut oss på marknaden mm. så måste du liksom vara, vara en believer. Liksom, mm. så. Men med det sagt så, så, så måste du också ha Liksom lokal kunskap, lokal kännedom och liksom kunna liksom översätta det till den lokala mm. marknaden. Mm. För att, pratar du kulturfråga till exempel, det här bygger på det lite grann. Jag brukar mm. ganska ofta få frågan, liksom, hur gör ni för att behålla er kultur? När mm. ni växer så snabbt, när ni växer så internationellt. Mm. Och jag brukar alltid liksom ha motfrågan, att jag tycker det är lite nästan ett oödmjukt sätt att se på det. För på något sätt så måste man bara förstå att Växer vi internationellt så kommer vi förändra vår kultur. Det handlar mm. inte om att vi ska få ut vår kultur. Det handlar mm. om att vi gemensamt ska skapa mm. vår kultur. Mm. Sen måste man hitta en kärna i bolaget som aldrig förändras, det vi tror på. Mm. Men någonstans måste vi förstå att liksom rekryterar vi 60 personer i USA mm. så måste vi liksom omfamna dem och se till så att det bästa från den delen av mm. världen liksom på något sätt förenas mm. med oss. Och att vi skapar att kulturen man kulturen ihop? Ja, att man skapar mm. kulturen ihop. Jag menar, mm. växer man snabbt när vi var 70 personer i Sverige så finns det ju ingenting som säger att vi nejlade vår internationellt gångbara kultur direkt från första försöket. Mm. Utan Någonstans måste vi på något sätt säkra att ska vi vara ett globalt bolag så är det en global kultur. Och Då måste vi liksom säkra att vi, att vi itererar den kulturen mm. medan vi växer. Liksom. Mm. Mm. Um, och Det tror jag är superviktigt, super att säkra att, att, att det inte mm. finns det här att nu ska vi rulla ut vår kultur. Jag tror, det gäller att hitta kärnan. Liksom. Mm. Vi har tre pelare vi aldrig ruckar på. Det är, det är equality, sustainability och safety. Liksom. De tre sakerna kommer vi aldrig göra någonting så. Mm. Sen så har vi värderingsmeningar, eller värderingsord och statements mm. också. Men jag menar, dom får man tweaka och iterera lite grann efter. För Det ena är ju självklart vart vi vill vara. Mm. Men sen så är det också någonstans var vi är. Så att, det, så att det är en bra kombination av vad vi vill och var vi är. Mm. Och jag menar, förändras bolaget så kommer vi behöva förändra dem lite grann, mm. utifrån vilket bolag och det där, man, Vad man vill vara, det handlar ju liksom verkligen om företagets eh, mål i stort. Mm. Det är väldigt stora strategiska tankar tänker jag och som också går på individnivå. Vad driver dig som individ? Liksom, mm. hur, hur mycket jobbar du med det här strategiska övergripande affärstänket när du eh, jobbar med dina med dina medarbetare. Behöver man prata om det? Tror ja, du? det tycker jag verkligen. Framförallt när man är ett sånt bolag som vi är, där mm. vi håller på att förändra någonting. För det är någonting komplext vi gör. Mm. Och ha, Förstår man inte det, köper man inte in på det vi försöker göra. Eller köper in, ska jag verkligen säga. det gör ju alla. Såklart det är ingen som säger att vi inte vill förändra världen till något bättre. Men däremot så förstår man inte liksom komplexiteten. Mm. Då kommer det vara en begränsande ja. faktor i sitt dagliga, liksom, sitt dagliga mm. arbetsliv. Mm. Så det tror jag är superviktigt. Extra viktigt där när man är ett snabbväxande bolag. Mm. För att vi kan inte jobba på på samma sätt som ett stort eh, etablerat företag när det kommer till hur man jobbar med beslutsfattande, mm. hur man jobbar med förändring. Eh, jag menar Det kan vara sex månader för att ändra eh, minsta lilla process mm. i ett mm. stort företag. Mm. Vi har inte den tiden. Vi kan inte göra det. Och för att skapa liksom, snabba beslutsvägar, mm. snabbt beslutsfattande, mm. så bygger det ju på att alla förstår ja. the end goal. På något mm. sätt, så. Mm. För att få folk att agera snabbt, så måste de, också, de måste självklart känna mandat och, och, och någon slags eh, accountability Mm. men liksom då måste också förstå vad det är vi försöker mm. göra. Så att jag tror att man ska lägga väldigt mycket tid på att liksom alla förstår. Självledarskap, ansvar ja, på sitt verkligen. område. För, att, för att mm. du kommer aldrig få igenom det om man inte förstår liksom huvudsyftet med företaget, affärsmodellen, eh, Hur gör du det? Har du något knep för det? För det är ju inte någonting som jag tänker är självklart för alla ändå. Nej, alltså så här, hade, så här, är såhär literally, det är en million dollar question. <laughs> men men, men nej, jag, har, jag har inget enkelt knep sådär. Jag tror att det väldigt mycket handlar om att jobba med, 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 med starka ledare. Och då menar jag inte liksom en stark ledningsgrupp, utan att hela föret liksom, eh, bygger starka ledare. Vi håller på just nu och, och trycker ut och implementerar vårt ledarskapsprogram som, liksom, som bygger från våra grundare, som bygger på våra värderingar och som sen ska ge våra ledare en bra verktygslåda för att just jobba med dem. Här det skitkul! Var ja, det, det är <laughs> otroligt spännande. <laughs> ja, men det, och framförallt otroligt viktigt. För på något sätt här, vi kan tycka att vi har växt från på något sätt så här 70 eller 20 eller 100 upp till de här 500. Men jag menar, ser vi det med perspektiv, förmodligen om tre, fyra år, mm. så kommer de, de här 500 som vi tycker vi har växt snabbt till idag, ja men de kommer mm. ju nästan vara någon slags core team ja, ja, om tre, fyra mm. år. Och jag menar, Gör vi det inte rätt nu, och sätter den kärnan, så kommer vi få problem om tre, fyra mm. år. Så att alla de här sakerna... Jag tror att man alltid, när man går internationellt eller när man skalar fort, att göra de här organisatoriska... Liksom, man får inte bli processtunga, men man ska investera i ledare och personal så Liksom tidigare än vad man mm. tror. Mm. och Vissa av sakerna tror jag att vi har hittat rätt och vissa mm. saker kan jag ha rätt ja Man kanske skulle ha gjort det lite tidigare. Mm. Det är jättesvårt mm. att säga så här i efterhand, för vi vet inte vad effekterna har blivit. Men man ska i alla fall försöka att liksom, göra det lite snabbare än vad man tror. Liksom, jobba med ledarskap, mm. jobba med... Man målar om tid. år och rekrytering mm. och de här mm. frågorna för att få det rätt. Liksom. Mm. Mm. Gud vad spännande. Uh, jag tänker, du nämnde Business Sweden innan. Mm. Uh, hur, på vilket sätt hjälpte de, har de hjälpt er? De var, har jag förstått? Ja men verkligen. Alltså, vi samarbetade med dem i, i flera av våra internationella eh, expansioner, både i USA. Mm. Eh, där har jag jobbat med dem på ett HR-perspektiv HR och på ett rekrytering och sätta upp liksom allt ifrån liksom lokal compliance i, inom lön och förmåner mm. och försäkringar och, mm. och alla sådana saker. Men jag menar, de har även jobbat med vårt kommersiella team och, och, och stöttats att, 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 att sätta upp företaget. helt enkelt. Mm. Så, eh, samma sak när vi har lanserat i Tyskland så har vi haft ett gott samarbete med dem. Mm. Så att, hur har ni gjort då? Är det liksom Sverigekontoret ni har kontaktat? Eller är det nej, det där? är den lokala regionen. Ah. Mm. Jag vågar inte svära, jag har inte varit involverad i liksom hur vi byggde kontakten. Mm. Men jag menar, det är en relativt liksom, Liten, liten sfär av de mm. här liksom bolagen. Så vi har haft liksom kontinuerliga kontakter. Det kom inte som en överraskning för dem att vi skulle gå ut. Så mm. att var någonstans med kontakterna. Men vi har liksom haft, haft kontakt. När, när vi jobbade med USA så hade vi det med liksom den amerikanska delen. Mm. Och när vi har jobbat med Tyskland så har det varit, liksom, nu vågar jag inte svära på hur den organisationen är uppsatt, men liksom kontinental i Europa. Mm. Och så. Mm. Ja men det känns ju kul att de är en del i vår samverkan. Verkligen, för De gör ett verkligen. väldigt viktigt och jobb. Menar, nej, och verkligen har varit en superviktig del i mm. vår expansion. Så mm. är det definitivt. Mm. Och sen så nämnde vi vi lite nu, bara för sakens skull. Handelskammaren, ja. Stockholms ja, Handelskammare? Precis. Ja. Medlemmar. Jag tror inte vi har liksom gjort något större samarbete än så länge. Men vad jag förstod när jag, när jag gjorde min lilla research innan så, så, så har de liksom jättegod vilja och vill verkligen hjälpa till. Så att det känns jättespännande mm. att se, se vad det kan leda ja. till. Ja, precis. Det, ni blev medlemmar alldeles Agenten, nyss? Ganska nyligen, ah. jag vågar inte svära hur nyligen. Får du får komma tillbaka hit och berätta sen hur fantastiskt ja, ja, det var, eller hur? Eller hur? Ja, ja. Exakt. Mm. Okay. Eh, men jag funderar lite på em, de här... Em, men, du sa att en gång om året så har ni då en, ett, ja. eh, när ni lanserar nya utvecklingar och nya produkter. Mm. Eh, hur kommer det sig att ni, ni har olika sådana här grejer som ni firar då? då eller, <bär> är det Fira är det? ju en sak, ah. men, men på något sätt så, så handlar det ju om att ehm, jag tror att det är otroligt, både liksom kommunikativt men framförallt också att få eh bolaget som växer så otroligt snabbt, att liksom samlas kring ja men, sprintar, deadlines, lanseringar mm. och så. Och vet man att vi gör det här årligen... Jag mm. menar, eh, vi, har, vi har inte funnits så jädra länge, så det här är ett sätt att liksom, påbörja en cykel. Mm. Liksom, att vi har gjort det ett par år nu. Mm. Eh, och, och, och Det är både liksom, ett internt fokus, men det är också någonting för mm. marknaden att veta. Det är ett sätt för oss att planera vår verksamhet. Mm. Men det är gjort, liksom, jag kan inte sticka under stolen med att det är sjukt kul och spännande att se allting. jag, menar, jag är jag tror att jag är liksom mer taggad än någon som sitter i publiken på ett sätt så här, trots att jag vet vad som ska komma. för Det är otroligt roligt att det se. Det det är... Steve Jobs-grej, stå ja, på scenen... Ja, verkligen, och... Och liksom, trots att man vet vad som ska hända. Men, men det, är, alltså, det är ett så jäkla grymt gäng vi har. som ja. både jobbar, alltså, så här, jag menar, Det är ju sjukt häftiga produkter. Det underlättar ju liksom att det är, liksom, det är snygga, häftiga produkter. Allting vi gör, det är gärdigt, liksom, och jag menar, Man kan vara stolt över vad det ska bidra till. Liksom, vi får det faktiskt att hända. men sen... Liksom hela marknaden och designgänget som gör de här produktionerna. Liksom. Liksom, det är ju lätt att vara stolt för det vi gör. Det är ja. otroligt häftigt. Mm. Vad hoppas du att medarbetarna säger som har varit hos här om fem år? Vad säger man om hur det är att jobba på Enride då? Uh, oj, gud vilken spännande det var fråga! För ja, Den var inte, nej, för nej, precis Men, men, men alltså jag hoppas ju att vi är en av de här där man kände att det var där man lärde sig verktygslådan. På något. Så här, att det var där som man byggde sitt ledarskap, mm. att det var där att man fick en moralisk kompass, att man liksom kunde känna stolthet. Att liksom, lite grann så, här, så har man väl sett framför sig att, liksom, att när man börjar titta ute på vägarna. jag menar Man har ju redan så, så att jag får som sagt, dels när, när vi gör lanseringar, men jag menar Även liksom, i operations så har jag börjat få bilder på folk som, liksom, där, där de ser en n lastbil med förare och, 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 och hög uppkoppling. Liksom, där står de lastar av eller lastar ur, man står bredvid dem i en bilkö. Eller mm. sån här och att man börjar se liksom, effekterna av den här förändringen vi har gjort. När man börjar se och börjar känna stolthet, att ja, men det där var jag med och gjorde. Liksom. Det, det ena är ju liksom att känna stolthet, att man byggde sin, sig själv hos oss. Mm. Men jag hoppas ännu mer att man, liksom, att vi har landat där, att man känner stolthet och kan titta ut liksom, ja, men, i världen och liksom mm. se att, fasen, alltså, det där var jag med och gjorde. Ja, liksom. det, är för, för det är ju det är sällan man får en chans från ett svenskt bolag att faktiskt förändra en så pass stor bransch mm. som transportindustrin. Jag menar, mm. det, vad är det då? 7 av världens CO2-utsläpp kommer från vägtransport. Kan man förändra det, otroligt coolt. Det finns skillnad att göra. Ja, ja, verkligen. verkligen. Uh, och Vad skulle du säga... Uh, vi måste ju avsluta, det. Vi bör, tiden börjar rinna ut. Alltså, ja. det är ju alltid att uh -huh. man kan ju sitta här hur länge som helst, <laughs> två timmar till egentligen. Uh -huh. uh, men uh, det, vad har varit svårast? Och vad har varit lättast under den här tiden? De två vill jag gärna ha med. Under Nej, uh, <laughs> <laughs> Vi kan ta det en stund. Det vill jag också veta i och för sig. Uh, uh, men, uh, vad har varit de största uh. utmaningarna att bygga ett bolag som växer på det här viset? Uh. Ja uh. Utmaningsmässigt skulle jag ju säga, liksom, att bygga kultur och att... Alltså, eh, att på något sätt, för på sätt En sak är att bygga en produkt och en tjänst, men att bygga ett företag... och jag, och jag menar Det är svårt nog att göra något som ingen annan har gjort förut. Jag menar, vi uppfinner ju saker. Liksom. Alltså, jag menar, det är ju någonting Hade de här produkterna redan funnits så hade det redan varit ute, och det finns inte. så Det är ju svårt nog. Men att göra det under en så kraftig tillväxt, så att i princip vid varje givet tillfälle så har typ 75 av de anställda också också 75 av beslutsfattarna max 9 eller 12 månader i bolaget. Så att, liksom att, på något sätt att bygga så pass trygga, så pass kunniga, så pass alignade medarbetare för att fatta de här besluten som krävs hela tiden. Mm. Så liksom gör du en rekrytering så kan du lita på att det är fyra beslutsfattare, kanske två personer liksom har varit mindre än sex månader i företaget. Mm. Det, det är svårt då att liksom säkra så att du inte liksom bara helt plötsligt drar dra iväg åt fel håll för att vi, la, vi gjorde fel i början på något sätt. Så. Mm. Det är liksom en utmaning och jag menar någonting som är både en fördel och nackdel med att växa globalt på det här sättet. Det är ju liksom, när vi är som bäst, allra allra bäst, då är vi det bästa Sverige har att erbjuda, vi är det bästa USA har att erbjuda, vi kommer vara det bästa som Tyskland har att erbjuda. Mm. Men jag menar, sen finns det en baksida av det här, när vi är som sämst jag menar, då är vi det sämsta Sverige har att erbjuda, då är vi det sämsta USA har att erbjuda, liksom, någonstans där. Och Vi vill ju på något sätt maximera tiden där vi är det bästa allting mm. har att erbjuda. Och, men, men det är ju svårt när allting växer så fort. Liksom, mm. så. Och jag menar, Vi måste vara ödmjuka inför att det kommer ske misstag. Det kommer, mm. jag menar, någonstans måste vi våga fejla också. Sådär. Det, mm. det, det, det måste vara okej, okay. och jag menar, det gör vi. Det gäller bara att försöka göra det med så, med så snabb... Liksom, process för att, för att justera ja. misstaget och mm. liksom fånga upp det, och fånga upp både individer och effekter och sådana mm. saker. Mm. Men någonstans, liksom, ett sånt här bolag, det bygger ju inte på att ta den säkra vägen. Så är det ju. Mm. Nej, man måste vara modig. Ja. Ja. Men han rekryterade ju bra där från första början. Den här, <laughs> ja, det fanns ja, ju en... Jag hoppas det. Jag har ja. alla fall kvar. Och, ja, och jag, menar, okay. så här, och jag tycker det är, det är ju en fantastisk resa. Jag menar, det, är en, det är en lyx att få göra någonting som för, både liksom, förändrar en bransch, man får bygga ett bolag från grunden, mm. eh, vara, med och liksom, att vara med så tidigt som jag gör. Jag, menar, jag har ju fått rekrytera in mina 96 närmaste kollegor. Liksom, mm. det, det, det är rätt häftigt att att, att få den lyxen. Det kommer man, jag hoppas att jag får det igen, men, men det vet man liksom ja, inte. Det är det verkligen. Och jag är imponerad, jag är så glad mm. att du ville komma hit. Mm. För nu är tiden ute. Du får titta nästa gång, sista ja, exportsnack verkligen. innan Spännande. jul. Då är det svensk gårdsvilt, hållbarhet på ett annat sätt. Ja, vad ja. kul, vad roligt. Ja, Jättespännande. Mm. Uh, och Uh, nej, men tack så mm. jättemycket mm. Mattias Jag vill tack ha så dig här det. igen. <laughs> ja, det är inget. kommer. Vi ses idag. Hej då. Hejdå. Tack.